Och på hon andra sig som andredomare Malin Bevin. Så, vår gästen Lund som idag har straffarande lag med tröja nummer 8 och kapten Stina Rix. Med tröja nummer 1, Nibro Johan Borensi. Nummer 9, också hon Nibro, Johanna Kosta. Nummer 3, Evelina Brink. 4, Nick Abrahamsson. Det är för nummer 5, välkommen till planen Linnea Skogsberg. Nummer 6, Harriet Wilson. Nummer 7, Helena Thulin. Nummer 10, Beatrice Lipsius. Nummer 12, Anna Petrovic. Och nummer 18, Ida Johansson. Han heter Ulf Karlsson. Så ena laget till Linus Bergen går i nummer 11, lagkapten Martina Kormesta. Libro med nummer 1, Moa Ringström. Nummer 3, Lexi Kola. 4, Alice Ulgren. Nummer 5, Sofia Larsson. Nummer 6, Tina Rud. Nummer 9, Ida Larsson. Nummer 10, Lisa Andersson. Nummer 15, Mariana Badini. Nummer 17, Sena Kamal. Nummer 1, Lindesberg, Demo Sarna och Daniel Boren. Matchen kan börja.
Thank you.
Thank you.
Oh,
way up to the end of the bench. Switch moving.
Thank you.
Thank you.
Número 3, la dirección polar, la primera de la Universidad de Inglaterra, sexto. Thank you.
dus ook hier een Oostenrijkse wereldkampioen, Sam Polaar, voor de Bundesliga. Thank you.
Tidara. Vi ska börja sätta på det tre. Det är inte Sverige som samlar. Vi har nummer 17, Kina Hamara. Thank you.
spelade inte i Lund, en nummer 5, Linnea Skogsberg. Okay.
Fuerte y bien, bien, bien. Salva el primer concepto. La verdad, a mí, con todo su lujo. El título, por la de la Francia, Ritz, otro centro. Thank you.
Ja, då är ni redo att ta ansätte 4 och det är lugnt som får börja serva genom nummer 3 Elvina Brink. Thank you.
Thank you.
haber arribado a la final del estadio por el movimiento de red, tenían 5-6. Thank you.
sono cartelli di tre, sono la tutta la gabina come sta, su e sento. Thank you.
Supreme Court, where we live today. And they are standing in the Supreme Court. We've seen about a set of much more out of the middle of the day. Oh!
en en pilot som jag vet inte om sett nummer 4 som är 26, 28. Vi kommer att få en femte och avgörande set i saken 15. Thank you.
Saludos a los señores de Rey. Daniel Zúñiga. Thank you.
Sigmundur, se han fuchetre, que es la idea de Otaku. Thank you.
Både match, vi ska tacka domaren som är
för idag. Och nu ska vi dela ett pris och det är matchvärden TG Ekonomens och Lyckokröver som naturligtvis håller med blommorna. Vi börjar med Lund, där har man utsett nummer 3, Evelina Brink. Och i Lindesberg, där går priset matchens